Läroplansgrunderna pratas det mycket om att barnen ska vara kreativa och att de ska experimentera sig fram. Och att göra det med musik kan vara ibland väldigt svårt och tidskrävande. Men här har jag en app som gör det ganska enkelt. I det här första så med den röda bandet visar att jag bandar in en slumpmässig trumkomp. Och efter det så går jag till piano och lägger på banda. Här kan jag då välja mellan bara några olika ackord. Och vad jag än väljer så börjar det inte låta konstigt, utan den ger lite färre möjligheter än ett instrument som de måste behärska helt. Nu har jag alltså bandat in två instrument. Nu kan jag spela upp dem. Och då går jag till gitarren som är tredje instrumentet. Och här väljer jag igen inbandning. Och väljer mellan samma grundackord. Här används alltså 8 takter och man kan lägga till flera takter, men i det här exemplet. Och till sist så ska jag avsluta med att använda mikrofonen i iPaden och banda in en riktigt kort sångstump. Testing iPad Run. Testing iPad Run. Testing iPad Run. Och vill man finslipa så kan man justera olika instrumentens volym innan man sparar och laddar upp det på YouTube eller spelar upp det bara från iPaden. Det här är ett väldigt enkelt och simpelt och fungerande sätt för ett barn att experimentera, att vara kreativ med musik och faktiskt också kunna göra det på egen hand med hjälp av ett par hörlurar.